Välkommen till arbetspass 2, block 4 i matte 1, olikheter. Och vi börjar med att kika på de varianter av olikhetstecken som finns. Tittar vi på den översta raden så läser vi det som x är mindre än 3. Man kan ha lite olika minnesregler för att komma ihåg åt vilket håll man ska vända det här tecknet. Man kan tänka det sig som en pilspets, där just spetsen är minst och därför är spetsen vänd mot det tal som ska vara minst. Eller som ett gap, där gapet är vänt mot det största talet eftersom att man givetvis alltid gapar efter så mycket som möjligt. Att x är mindre än 3 betyder ju att det uppfyller alla tal som är mindre än 3, men också att det inte får vara just 3. Det ska ju vara mindre än 3. Grafiskt visar man det här på en tallinje med att ringen som visar intervallets slut inte är fylld. Men alla tal som är lägre än 3 uppfyller alltså olikheten. Och det innebär att x kan vara 2,99999 men det kan inte vara 3. På motsvarande sätt utläser vi nästa rad x är större än minus 1 och visar det på tallinjen på motsvarande sätt. Ringen är inte fylld, x kan alltså inte anta värdet minus 1, men däremot alla tal som är större än minus 1. I nästa exempel så har vi lagt till ett vågrätt streck under olikhetstecknet och det börjar påminna lite om ett likhetstecken, vilket också förstås är meningen. Och det här utläses x är mindre än eller lika med 4. Och det illustreras grafiskt på en tallinje så att den här pricken vid 4, den är nu fylld och det innebär att det får vara talet 4 och alla tal som är mindre än 4. Och vänder vi på det här olikhetstecknet så läser vi det som x är större än eller lika med 2. Och på motsvarande sätt ringen är fylld vid 2, det får vara talet 2 eller alla tal större än 2. När det kommer till att lösa olikheter så fungerar det på samma sätt som att lösa en likhet när det gäller att lösa ekvationer med ett litet undantag. Om vi multiplicerar eller dividerar med ett negativt tal så måste vi vända på olikhetstecknet för att det ska stämma. Vi ska ta ett exempel här. Lös olikheten 2 plus x är mindre än 3x minus 4. Vi löser nu det här precis som en ekvation med ett vanligt lika med tecken. Vi börjar med att samla x:en på samma sida så vi subtraherar x i båda led. Och det ger oss 2 är mindre än 2x minus 4. Nu vill vi få x:en ensamma i ena ledet så vi adderar 4 i både höger och vänster led. Vilket gör att vi får 6 är mindre än 2x. Och slutligen så vill vi ha 1x för att ha löst den här olikheten så vi dividerar med 2. Och det ger oss att 3 är mindre än x. Eller som vi ofta vill ha det, x är större än 3. Vi vänder på alltihopa. Så istället för att 3 är mindre än x så skriver vi x är större än 3. Vi ska ta ett till exempel. Vi ska lösa olikheten minus 4. Minus 5 minus 4x är mindre än eller lika med 3. Och då börjar vi med att addera 5 i både vänster och höger led så att vi får x:en för sig själv i vänster led. Det ger oss minus 4x är mindre än eller lika med 8. Och för att få 1x nu så måste vi dividera med minus 4. Så vi dividerar båda leden med minus 4 och får då i vänster led så får vi ett x kvar. Och nu dividerade vi med ett negativt tal och då måste vi vända på det här olikhetstecknet som vi var inne på tidigare. Och i höger led så får vi 8 genom minus 4 som då är minus 2. Så vår lösning är x är större än eller lika med minus 2. Vi ska nu visa ett annat sätt att lösa den här olikheten på som också visar på att vi måste vända på olikhetstecknet vid division med ett negativt tal. Vi utgår från samma olikhet. Men börja nu med att addera 4x i båda led.
Sådär, då har jag fått i strömsladden också. Ja, vi adderar alltså 4x i båda led så att vi på det sättet får x en positiv. Och det ger oss då minus 5 är mindre än eller lika med 3 plus 4x. Och sen i nästa steg så vill vi ha x ensamt. Då får vi ta och subtrahera minus 3 från båda led. Vilket ger oss minus 8 är mindre än eller lika med 4x. Och slutligen då så dividerar vi det här med 4 eftersom att vi vill ha reda på 1x. Och det ger oss lösningen minus 2 är mindre än eller lika med x. Eller som vi kanske föredrar att skriva det, x är större än eller lika med minus 2. Vi ska avsluta dagens genomgångar med att lösa ett problem som vi ska lösa med hjälp av en olikhet. Per och Eva ska hyra en cykel och väljer mellan två olika uthyrare. Ekergren som har en startavgift på 100 kronor och en timkostnad på 40 kronor i timmen. Medan Rambergs inte har någon startkostnad utan endast timkostnaden 80 kronor i timmen. Hur många timmar måste man minst hyra cykeln för att det ska vara billigare att hyra av Ekegrens? Det sökta talet i uppgiften är ju antalet timmar. Vi ger talet beteckningen T och ställer upp två uttryck för kostnaden på de olika firmorna beroende på antalet timmar. För hyran hos Ekegrens kan den totala kostnaden beskrivas med uttrycket 100 plus 40 T när man hyr cykeln i T timmar. Motsvarande uttryck för kostnaden hos Rambergs är 80 T. Frågan var ju hur många timmar måste man minst hyra cykeln? Så vi översätter då ett verkligt problem till en matematisk modell och söker alltså att uttrycket för kostnaden hos Ekegrens ska vara mindre än kostnaden hos Ramberg. Och sen löser vi olikheten. Vi börjar med att subtrahera 40 T i båda led. Vilket ger oss 100 är mindre än 40 T. Vi vill söka ju vad 1 T är, så vi dividerar med 40. Och får då att 2,5 är mindre än T. Eller om vi så vill, T är större än 2,5. Vilket alltså innebär att alla T större än 2,5 uppfyller efterfrågade. Att det ska bli billigare att hyra av Ekegrens. Så svar. Om man hyr cykeln i mer än 2,5 timme så blir det billigare att hyra av Ekegrens. Ja, det var allt för den här gången. Lycka till!